En man i 35-årsåldern sköts till döds i ett radhusområde i södra Linköping natten mot onsdagen. Ja, det var vid 01.15-tiden natten mot onsdagen som polis fick in larmsamtal om en misstänkt skottlossning i ett radhusområde i Lambohov. När polisen anlände till området hittades en skottskadad man i 35-årsåldern utomhus. Mannen fördes med ambulans till sjukhus men hans liv gick inte att rädda och anhöriga är underrättade. En förundersökning om mord har nu inletts men i nuläget finns ingen misstänkt. Och nu uppmanar polisen personer som har tips och iakttagelser om händelsen att höra av sig på 114 14.